På lördag är det premiär för en ny brittisk thrillerserie här i TV4 med Star Trek-skådisen Patrick Stewart i huvudrollen. Elfte timmen heter den spännande serien där Stewart spelar en fysikprofessor som anlitas av den engelska regeringen för att arbeta med vetenskapliga utredningar. Första avsnittet av elfte timmen ser vi alltså på lördag klockan 9. Det är ännu söndag och tid för underhållande amerikansk långfilm.